Min underbara assistent Bella, hon önskade sig att jag skulle göra tekakor ett avsnitt. Och ni har önskat er fler glutenfria bröd. Så här är underbara glutenfria bröd som blir så här luftiga och fina inuti. När jag bakar så har jag alltid kall degvätska och det är för att jag vill att degen ska jäsa långsamt. En annan risk när man värmer degvätskan, som det ofta står i recept, till 37 grader, det är att man dödar jästen och det vill vi inte. I många recept så står det att man ska ha ett paket jäst eller kanske ett halvt paket, men det behövs faktiskt inte, utan man behöver bara, just i det här fallet, 10 gram. Det kommer jäsa ändå. Även om jag skulle ha i en så här lite jäst så skulle degen jäsa. Det tar bara olika längre tid. Det tar bara olika lång tid för att jäsa. Men ha inte för mycket jäst i degen för då smakar det också jäst. I tekakorna ska jag också ha lite helt vanlig rapsolja. Det som är så bra med att man nu har haft olja i det här måttet, det gör att det kommer bli mycket lättare för sirapen att glida ur måttet. Ett annat smart tricks är att man gör ett avtryck i mjölet och mer om det kan ni se i det hacket som finns här på YouTube-kanalen. Så nu brukar det här ju sitta fast här i, så tänk på att ta det i rätt ordning. Fiberhusk är malda psylliumfröskal och jag har pratat om det tidigare. Det är det som är ersättningen för gluten i glutenfritt bröd. Det är det som gör att det kan liksom fluffa upp och bli härligt och luftigt. Nu har jag vispat ihop det här och som ni ser så tror man ju inte att det här ska bli någonting som går att göra någonting med. Jag ska visa. Den är så här lös nu. Men kika in om ett tag igen när den har jäst klart. När man jäser degar så ska man täcka över med någonting och det är för att fukten inte ska försvinna ur. Man kan lägga ett lock på eller som jag brukar göra ta lite plastfolie. Handdukar, de tar bort fukt. Nu har jag då stått här i 3 timmar och väntat på den här degen och se så fint den har jäst upp. Det är inte som en vanlig vetemjölsdeg att det verkligen så här öser ut. Men man ser ändå att den har ökat i storlek och är liksom luftig och härlig. Men den är ganska kladdig så jag ska visa hur man bakar ut en sån här deg. Jag använder rapsolja för att degen inte ska klibba fast på händerna. Och det är generellt ganska bra när man bakar att inte använda mjöl när man bakar ut utan just olja. Man inte in massa onödigt mjöl i degen. Och så håller jag in de här skedarna. Och sen så tar jag liksom så mycket som jag tycker så här, det här blir nog en lagom tekaka. Mina nya plåtar bränner faktiskt inte fast. Så att jag behöver inga bakplåtspapper på de här plåtarna. Men det behövs på de flesta plåtar. Det är inte så att ni orkar titta på det här programmet i en halvtimme. Så jag bakade givetvis frallorna igår. Eller tekakorna. De ska ju också svalna efter man har plockat ut dem innan man kan äta dem. Och nu för att visa också att det inte bränner fast på mina superplåtar. Jag är liksom väldigt fascinerad över det här. De här mumsiga, ljuvligt doftande tekakorna kommer jag servera med brunost, alltså sån här hård mesost och sen lite vanligt hederligt gott och varm choklad. Receptet på den här varma chokladen och de här supergoda tekakorna, det hittar ni i beskrivningen här nedan. Nu är det jag som slår mig ner med en bok, min varma choklad, mina mumsiga tekakor och bara myser loss.